då var bedömningen på Artquilt. Det här stycket vann för att alla älskade den luftiga ljusheten i hela verket och fann att den särskilt i röda och blå kviltade färgblocken fungerade riktigt bra och skapade en fin kontrast till alla de flygande bladen och de böjda linjerna i designen. Och det är också fantastisk kviltning när man kommer ner och tittar på den.